Joel har hunden Buster som är en kavalier King Charles Spaniel. Lotta jobbar som veterinär på Agria Dyreforsikring i Sverige och har lång erfaring med små och stora hundar. Sammen ska de visa dig några enkla tips om hur du kan förebygga skador och sjukdomar på hunden din. Det är viktigt att klippa eller fila hundens klör så den inte får onödiga skador. Hur man gör det kan vara olika från rase till rase. Hundens tidigare erfaring med klopleje kan också göra jobben mer eller mindre utfordrande. Du Lotta, hur ofta bör man klippa klorna på en hund? Jag föreslår att du klipper ungefär en gång i veckan. Och då kan du klippa ofta, men lite i taget. Och skälet till att du ska klippa klorna på din hund det är ju att annars så blir klorna för långa och kommer till skada ute i skogen till exempel. Och det gör riktigt ont. Sen kan du vara tvungen att ta bort klokapseln, få gå till veterinären och söva hunden. Och sen blir han ju konvalescent 4-6 veckor där du inte kan träna med honom till exempel. Och vilka slags verktyg kan man använda när man klipper klor? Det finns lite olika varianter. Klosaxar kan se ut på lite olika sätt. Och här är två exempel. Jag brukar också föreslå att man ska börja träna valpen så tidigt som möjligt. I alla fall vid hantering av tassarna. Och när du ska klippa klorna på en liten hund, då kanske du använder en sax som är ännu mindre än det här. Har du en riktigt stor hund, då behöver du ett kraftigare redskap. Och det finns också de som föredrar att fila eller slipa klorna på hunden istället. Det kan vara ett alternativ. Jag tänkte att du skulle få visa mig hur du gör när du klipper klorna på Buster. Absolut. Jag använder då en sån här vanlig klosax. Då tar jag tassen så här och det är lätt att se på Busters klor här. Ja, du har ju en hund med vita klor. Precis. Så då ser man ju pulpan där tydligt. Och pulpan är ju den rosa delen vi ser så fint eftersom klon är vit. Och där finns det kärl och nerver och de undviker du att klippa i naturligtvis. Och då klipper jag lite i taget runt om. Och när du då har en hund med svarta klor, då ser du ju inte pulpan på det här sättet. Men har då grundregeln hellre lite och ofta så brukar det fungera. Om jag skulle råka klippa i pulpan ändå då? Så att... Ja, det är smärtsamt och det blöder. Men du kan lätt häva blödningen med hjälp av lite blodstopp som finns på apotek eller veterinärkliniker. Och om jag själv tycker att det är lite otäckt att klippa klor? Ja, varför inte fråga uppfödaren om hjälp? Be en god vän som är hundvan. Många gånger kan det fungera bättre. Kanske bara som en övergångsperiod tills du själv ser att det inte är så farligt. För det är ju viktigt att du successivt lär dig att hantera det här eftersom det är något som ska göras väldigt regelbundet. Mm. Och en del hundar fungerar bäst genom att ligga så här som Buster. Andra hundar kanske sitter upp när vi klipper klorna på dem. Där får man prova sig fram lite och se vad som fungerar för hunden. Och så ska du inte glömma att få med sporrarna heller vid kloklippningen. För de kan också växa och bli långa. De sitter här lite högre upp på framtassarna. Där har vi en. Mm. Just det. Jättebra Lotta, då har jag fått hur bra råd och tips som helst om klorna. Mm. Tack så mycket. Tack. Begynn med pleje av klör tidlig i hundens liv. Gör det till något lystbetont. Klipp ofta och ha gott verktyg. På Agrias YouTube-kanal kan du finna flera filmer om hur du tar vare på hunden din.